Jag är på Tekniska museet för det första avsnittet av serien Nils prylar, där Nils har valt ut kul prylar från magasinet på museet. Så det enda som saknas nu, det är faktiskt Nils. Så hoppas han kommer. Ja, det är vi som är i Stockholms klassiska hits från 60, 70 och 80-talet. God eftermiddag. Tre låtar. Nej, men hej Nils! Just det, idag är den stora dagen. Nu har vi, ska vi in i magasinet och kolla på en sak som du kanske kommer ihåg själv. Jag vet inte hur gammal du är riktigt, vi får se. Det låter väldigt spännande, då kör vi. Ja. Nu är vi nere i magasinet och jag har tagit fram en kompisdator ifrån mitten på 80-talet. Jag vet inte om du minns. Så här ser den ut i varje fall. Det här är tangentbordet, alltså datorn är inte med här. Datorskärmen som var grön, det blir brun sen också, själva skärmupplösningen då. Men vad som är kul här, som man liksom ska glädjas åt, det står utplåna istället för delete, det står avbryter, liksom start, stopp. Det här var alltså en svensk tillverkad dator. Så den här gjordes då av Svenska Datoraktiebolaget, det gick i konkurs och så var det SLT som sålde det sen. Och som sålde datorn till Nova. Det var Tele som tillverkade den. Alltså det är ju ett, staten och kapitalet har gått ihop. Precis som man har gjort många lyckade, i många lyckade sammanhang. Men det här är ju så att omvärlden blev globaliserad och åkte förbi alltihopa. MS-DOS, som inte den här var kompatibel med egentligen, det var ju det som eleverna mötte när de kom ut på arbetsplatserna. Så att det här det fungerade på skolan men inte utanför skolans värld, och det ju, var ju inte bra va. Och sen så var namnet kompis, alltså computer in school eller något sånt där, förkortar man till kompis, men det där blev ett bra, läroboken hette Bli kompis med din kompis. Och Telenova som kom ut och hjälpte skolorna, de sa vi är gänget som ställer upp för en kompis. Och när jag såg alltihopa det här så tänkte jag att då googlade jag på någon grej som jag själv minns ifrån den här tiden. Jag gick inte datorutbildning, och då så printade jag ut nu i morse Rör inte min kompis. Du vet, SOS rasism eller vad det heter. Och det var precis med i valet då. Så att alla partiledare hade kompisknappen här. Jag vet inte om eleverna tyckte det var roligt, rör inte min kompis, om de hade den knappen på sig när de satt på datalektionerna. Jag vet inte hur det gick. Du har lekt med den själv någon gång? Nej, jag har inte gjort det. Jag brukar visa den här nu liksom, som exempel på svensk datakultur. Så jag själv är ju... Jag gick inte datalin. Det var ju bara... Då var ju, på 80-talet var ju liksom data någonting för de som valde data, inte för alla. Så var ju, så såg ju världen ut då. Måste ju fråga, favoritdatorn? Det vet jag inte. Det är väl min iPhone som jag har nu. Den älskar jag. Min iPhone, yes! Där har vi det. Så egentligen ska man sätta iPhones i skolorna nu, är det det du menar? Jag vet. Ja, det är alltså, ska man fråga om framtiden ska man inte gå till museer.